Bifalls detta, svaret är ja. Övergår till miljö- och jordbruksutskottets betänkande nummer 6, en anpassning av bestämmelser om kontroll i livsmedelskedjan till EU:s nya kontrollförordning. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 2, en kompetent och likvärdig offentlig kontroll. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Jessica Rosenkrantz med flera Moderaterna och Kristdemokraterna, dels till reservation 2 av Runar Filper med flera Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren bifall till utskottet. Men Camilla Brodin, Kristdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av, då ska vi anta motförslag i huvudvoteringen. Fastställa motförslag i huvudvoteringen. Och då frågar jag, bifalls reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren bifall till reservation 1. Men Camilla Brodin, Kristdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Jessica Rosenkrantz med flera som motförslag i huvudvoteringen om miljö- och jordbruksutskottets betänkande 6.2. Röstar nej för reservation 2 av Runa Filpen med flera som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 14 ja-röster, 10 nej-röster, 32 ledamöter avstår. Kammaren således antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Jessica Rosenkrantz med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen utfallet med 32 ja-röster, 14 nej-röster, 10 ledamöter avstår. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Och under övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag.